Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Motortrend på Ramgatan i Karlstad. Och vi är här med ett nytt hockeymagasin och framför mig har två gäster som vanligt. Och det är våra vanligaste gäster, Jonas Höglund, välkommen. Tack så mycket. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack för det. Stor grej till helgen för er två. Det är ju match mellan Tre Kronor Legends och Toronto Maple Leafs. Ja, Börjit Salming och ALS. Berätta lite om matchen. Ja, det bestämdes ju tidigt i höstas. Så jag förstår att det skulle spelas en match mellan gamla Tre Kronor och Toronto. För att dra in pengar till ALS-stiftelsen som är i Börjes namn då. Och frågan skickades till Toronto som svarade direkt att vi kommer. Och vad jag förstår så var det inga svårigheter att få ihop det svenska laget heller. Inte för egen del i alla fall. Då hade man andra funderingar än att man skulle ställa upp. Och tanken var ju att även Börje skulle finnas med på något sätt runt omkring det arrangemanget. Men tyvärr så gick det ju bra mycket fortare än vad någon hade kunnat tänka sig. Men matchen blir av och det är bra tryck vad jag förstår. Bengt-Åke Gustafsson, förbundskapten, där tillsammans med Kure Lundmark. Och sen så är det Peter Forsberg, Marcus Näslund, Niklas Lindström. Ja, det är ett härligt gäng. Ja, det är ju ett spann. De är väl den yngre generationen då. Och sen är det väl hela vägen upp till Willy Lindström. Så att ja, det blir ett litet ålderstiget lag, men det viktiga är väl att man drar in pengar. Jonas ska spela med Toronto Maple Leafs, du har ju spelat Toronto Maple Leafs. Så titta, fyra säsonger, eller blir du och Sundin och Renberg som du har lirat en lina med där borta och Wallin också härifrån. Vad tänker du om det här? Först och främst är det ju för en viktig anledning vi gör den här matchen och sen så är det ju otroligt kul att det är sånt intresse för matchen. Det är ju slutsålt där uppe i, nu vet jag inte vad arenan, vad heter arenan i Gävle? Monitor Arena. Den har ju bytt namn några gånger. Ja. Och TV4 ska direkt sända också, så att det är stort, jättestort intresse för matchen. Och sen när man får frågan att ställa upp för den här matchen så var det ju ingen tvekan om, jag tror till och med att den här matchen var tänkt att vara uppe i Örvik från början i slutet av förra säsongen, men då blev då inställd på grund av att Börje blev sjuk i covid, tror jag, så han kunde inte ställa upp på den matchen. Och nu är det lite som Thomas säger, det var väl meningen att han skulle vara med då, i någon sorts ja, kapacitet, om man tyvärr så, ja, som alla vet så har det ju gått som det har gått med Börje då. Börje är en riktig king. Ja, fantastisk hockeyspelare, men man fokuserar väl kanske mer på det. Men han var ju också en otroligt fin människa och lagkamrat. Och, nej, det var tragiskt. Hockeyspelare i Toronto, då är det stort. Ja, han är ju fortfarande, ni såg ju mottagelsen han fick och det här nu bara veckorna innan han avled. Så att han är fortfarande otroligt stor där borta och står staty utanför arenan och även tröjan hissad i taket och första europé i Hall of Fame. Och, ja, det finns, du kan ju fortsätta hur länge som helst med att prata om vad han har gjort på isen och även som Thomas var inne på. Jag kände honom lite grann här på sidan av isen också. Han var en fantastisk människa också, ödmjuk och väldigt omtänksam och träffade honom i Toronto flera gånger och han var väldigt mån om att framförallt vi svenskar skulle ha det bra och vi var ute och käkade lite luncher och middagar ihop och så här. Otroligt fin människa. Ja, det kommer till helgen, men nu rullar vi igång med SHL här som vi brukar göra och 14:e plats Malmö och de hade jag som 14 och de är kvar där nere, Thomas. Ja, men vi var väl övertygade om allihop här att de skulle få en tuff säsong och de överraskade väl lite i höstas, som jag inte minns fel, och låg i andra änden av tabellen. Men sen har ju verkligheten kommit ikapp lite grann och de har fått kämpa på här. Och jag tror att de är på en placering där de kommer att sluta när serien är färdigspelad. Vad tänker du, Jonas, när det gäller Malmö?
Nej, nu deras, de har nog ställts in, eller de är inställda på kvalspel redan, så att, och tyvärr så har ju deras ledande spelare inte levt upp till att leda laget. Som sagt, vi har varit inne på Söderberg tidigare, inte alls kommit upp i den kapaciteten som man besitter, och även deras målvaktsspel har varit inte där det har behövt vara heller, så att just, de är inte starkare än vad tabellen visar just nu, så att får hoppas för deras skull att de får ihop det så att de orkar hänga kvar. Storstad, stor arena. Du har gjort första målet i arenan. Stämmer. Finns lite. Det vore tråkigt om Malmö åkte ut, för jag tycker att just de har den arenan och den staden, då tycker man att de ska kunna ha ett lag i SHL också. 13 HV tippar jag 8. Hade en tuff säsong här under Tommy Samuelsson och tagit in en 4-5 nya spelare. De har laddat där de kunde, tog bort assisterande tränare, nu tog de resten här också. Vad tänker du där? Lindbom tillbaka in i båset. Men han ser ju på dem, de har nästan gråten i halsen. Ja, ja, det är ju tufft lite läge. Tecken på desperation, men samtidigt så det är inte lätt när du kommer i den där situationen. Du vill ju gärna göra det du kan, så att säga, så att du inte ångrar någonting efteråt. Vi skulle ha gjort så och så, men sen är det ju lite konstigt kanske att man tar in folk som man har sparkat för inte så länge sedan. Så att det är väl, kan man väl ha lite synpunkter på den rekryteringen. Men ja, det är svårt att ta sig ur den där spiralen som går sakta men säkert neråt. Men du har ju varit med när det har gått riktigt dåligt här en gång, som man har pratat om och sparkat som en Sarnäck, men det här är något annat. Ja, det här är något annat tror jag. Men det är som sagt, de behöver få några vinster på raken så att de får lite nytt syre och att de känner att de är, kan tävla med de andra lagen. Just nu så är de ju ganska så nedslagna så att säga. Men nu har de ju varit lite bättre, nu vann de ju sist här, och kan de få ytterligare någon vinst här och kanske rada upp en 3-4, då är de ju med igen. Så att det är väl det de behöver, att få lite häng på lagen framför så att de känner att de är med i racet. Jonas HV här, vad säger du? Det är tufft där nere nu. Ja, det är tufft för dem. Men det är inte bara den här säsongen om man ska kolla på tränarrokader och sånt där. Jag vet inte hur många tränare de har gått igenom de sista 5-7 åren. Jag tror det är uppe i en, ja, det är väl en 7-8 tränare de har haft genom åren. Så det, de behöver lite kontinuitet och stabilitet i föreningen, och just nu verkar det inte vara så. Sen kan man förstå att under den här säsongen det har gått som det har gått, att de kanske vill göra en förändring. Sen kan jag tycka kanske att det inte är tränarna som är problemet i HV under den här säsongen, utan det var rekryteringen inför den här säsongen som var problemet. De var lite för sent ute på bollen, fick inte dit de här större namnen som de kanske skulle behöva. All heder till Petersson och Tedenby och vad de heter, de som kommer in och har HV hjärtat, men de har varit ute i flera år, och det är, SHL är en snabb liga som vi varit inne på tidigare. Så har du spelat i KHL några säsonger, du har inte rätt tempo i kroppen direkt när du kommer hem. Så att, men vi får hoppas för deras skull att, som jag sa, även om Malmö, att de får ordning på spelet inför slutet av säsongen. Det är som Thomas säger, nu har de ju faktiskt lite häng här. 4 poäng upp där. 4 poäng upp, så att varenda match för dem här nu är ju en playoff eller en play-in match kan man ju kalla dem. Då ska vi gissa, blir de kvalsträckor? Den är svår. Jättesvår. Ja, den är jättesvår, men jag skulle inte bli förvånad om de grejer på något sätt. Jag har varit inne på nästa lag vi pratar om här nu. Vi kan komma på Brynäs direkt. Mm. Jonas 12, jag tippar om 10. De vinner någon match här och där, ibland vinner de 2, men de vinner inte många i sträck. Sakta neråt, och nu är de jagade. Ja, nu är de jagade som sagt, och de bör känna lite press. Frågan är, som jag har sagt det tidigare också, jag tycker inte att de har spelarmaterialet till att vara så mycket högre upp i tabellen än vad de är nu. Sen om de kommer få kvala eller inte, det blir tajt ända in till slutet här för dem. Så att det är ju det som gör SHL spännande. Det är ju toppen av tabellen och runt sjätte plats och kvalserie här som sätter, det blir ett race ända in i slutet. Vad tänker du, Thomas Brynäs? Jag tänker på de här Rudin, Larsson, alla.
skulle kunna avgöra lite fler matcher kan de tycka. Ja, toppspelarna. Ja, de har väl ändå kanske varit lite bättre nu på slutet än vad de, men det, för mig är det ju ett ganska tunt lag, så att så fort inte de levererar så är det ingen annan som kliver fram och drar lasset och kan peta in några puckar, utan de är ju väldigt beroende av ett fåtal spelare. Elva Luleå tippar jag femma, och det, de har ju haft några matcher här som man, ja, man vunnit lite matcher och kommer lite grann ifrån det här bottenstriden då, men då har de inte lass i den till målet, de var det i målet, den unge killen, och då vinner man honom. Ja, det känns inte som det sitter ihop där. Nej, det är, ja. Det verkar som det har hänt något där. Mm. Men sen får man ju inte glömma bort vilka spelare de tappade också. Det är väl där de inte har klarat av att fylla de luckorna med Omark och ett annat Andreasson och Lepistö. Så att det är klart att ja, de är lite tunnare i år faktiskt. Men nog trodde vi väl att de skulle vara lite högre upp än vart de är. Jonas, vad säger du? Nej, jag är en enorm besvikelse givetvis. Tillsammans med något annat lag också så är det ju säsongens besvikelse så här långt. Men känner att kan de komma in i och få spela play-in och ta sig in den vägen, så kan de bara räkna med i slutändan ändå. Men just nu är de alldeles för ojämna. De kan vinna några matcher här, sen så förlorar de ett par på raken. De behöver också blir mycket, mycket stabilare i sitt spel. Ja, det är förlusterna som vi var inne på var nog större än vad de någonsin kunde räknat med, tror jag. Det hänger Bulan löst? Nej, jag tror inte det. Jag tror nog att han har fullt förtroende där uppe. Och jag tror även att från både styrelse och spelare tror jag att han... Jag tror inte han hänger löst, inte. Nej, det tror inte jag. Inte den här säsongen i alla fall. Sen när de gör förändringar till nästa år, det vågar jag inte svara på. Men jag tror att han kommer att fullfölja den här säsongen i alla fall. Mm. Tia Rögle tippar jag trea. Det är en av de sorgebarnen här. Hade en bra period för någon vecka sedan här och fick några matcher på raken och klättrade lite. Men sen hamnar man i det där igen. Det känns både på Rögle och Luleå som att de hade förväntat sig att få in spelare som skulle göra skillnad, men inte fått in någonting. Ja, i Rögles fall så tror jag nog kanske att det är mycket mentalt där. Jag tror att kanske på något sätt så hade de gick in för den här säsongen och trodde att nu är det vårat år. Liksom, nu, utan att lägga ner jobbet kanske riktigt som de behöver göra. Sen har de haft skador på tongivande spelare. Everberg har missat ett antal matcher bland annat. Så att, sen har vi inte målvaktsspelet varit där det bör vara heller. Så att, men jag tror ändå att det är samma där. Play-in och Rögle kan bli att räkna med i slutet också, för att de har en spelartrupp som är bättre än vad tabelläget visar, tycker jag. Mm. Rögle. Nej, det är ju en jättebesvikelse, och kanske framförallt för dem själva, det är precis som Jonas säger. Det känns som de satt rätt på det. Ja, alltså de har ju hela tiden förstärkt där det har behövts liksom, och hållit på och byggt upp någonting, men sen som alla andra lag, så förr eller senare så tappar de några stycken och någon som de inte förväntade sig att tappa, och sen är du inne i den där du hela tiden, du får ingen kontinuitet riktigt. Och sen när spjutspetsarna har varit borta en längre stund också, så blir det svårt. Jonas Varnal, är du också där eller? Ja, jag tror inte att de kommer att blanda sig i någon medaljstrid, men slutspel kanske de går till. Nia här Linköping. Det är ett lag som jag tippar runt 9, 10, 11 där. Jag tippar om 11. Vi pratade någon gång om att de var ungefär som Brynäs. Men börjar vinna matcher här, och Brock Little kommer tillbaka här nu. Men han har ofta skulle bli pappa. Han har inte varit med alla matcher. Där har de ju tappat mycket. Men annars lite bättre tycker jag än vad de har varit tidigare. Ja, de har väl tagit sig. Eller man ska uttrycka dem. Efter en seg start och så har de ju blivit bättre. Så att det... nu vet jag inte riktigt hur deras skadehistorik har sett ut under säsongen, men det är de har ju Brock Little som är stora. Ja, så att de borde ju ha kunnat rätta ut det lite bättre än vad de har gjort, med tanke på vad de har förstärkt med. Och sen har de ju en av seriens bästa målvakter också, så att det är nog en besvikelse så här långt.
Linköping? Ja, nej, man blir inte riktigt klok på Linköping. De blandar och ger väldigt. De kan spela blandande hockey ibland och sen så ser det ut som ett allsvensk lagmatchen därpå. Så att de behöver bli mycket jämnare i sitt spel för att nå någonstans i den här serien. Men de, ja, det är lite samma där. De är, man vet inte riktigt vad man får av dem. Och sen de ligger där de ligger och det, de ska inte vara högre i nuläget tycker jag. Tog in Tyratti, det är en kanonimport, men annars har man lite sådana halvbleka importer haft genom åren. Ja, de lever ju mycket på Brook Little som du var inne på. Är inte han med offensivt och då har de inte så jättemycket. Ja, men de har Törnqvist och de här killarna med duktiga hockeyspelare, men det är inga liksom poängmaskiner som producerar poäng efter poäng som Brook Little har gjort år efter år. Så att det är klart, de har som sagt varit en av seriens bästa målvakter. De har rätt så bra backar kan man tycka, men offensivt så är det blekt. Mm, de hamnar där någonstans. Ja. 8 Oskarshamn, tippar jag 12, har 4 av kanske de 10 bästa spelarna totalt i ligan. Somela, Karlqvist, Smärkall, Rikola, det är backen som har börjat rört på sig nu. Det är 4 äster och det här med att ha de här killarna som gör skillnad. Ja, jag är imponerad av Oskarshamn, jag är imponerad av Fröberg som lyckas få dit de här importerna. Och, det är ju riktigt äst. Ja, det är verkligen år efter år. Jag menar, de tappar Sohorna-bröderna, men de tar hit vad heter de, Somela, Oksanen och Karlqvist som är, har de ju haft nu några år, men han är ju... Han blir bara bättre och bättre. Han är verkligen topp i SHL i poängligor och giftig spjutspets, så att det är heder till Fröberg som lyckas få dit dem här. Och man är imponerad av Oskarshamn, så jag tror inte att de är ett lag som en drömmotståndare för någon i ett kommande slutspel här. Nej, det var ju nära faktiskt slutrygglig här i våras. Vad säger du runt Oskarshamn, Thomas? Nej, det är ju bara att lyfta på hatten och erkänna att det här är ett hockeylag som är värdig sin SHL-plats. Många var ju skeptiska i början att de där kommer upp och åker ur direkt, men de håller på att etablera sig och gör det riktigt, riktigt bra. Det är ju inte bara att de har ett bra powerplay, utan de spelar väldigt bra hockey. Kul hockey. 5-5, ja det gör de. Och är rejäla i egen zon, spelar fartfyllt framåt och sen har de ju utpräglade målskyttar och fantastiskt powerplay, så att de kommer snarare att gå uppåt än neråt. 6 poäng upp till topp 6 har det. Ja. Ja, jag räknar inte alls bort om just det här att de år efter år, de tappar spetsarna, men de får in nya spetsar som verkligen leder laget år efter år, så att det är otroligt imponerande att se, så att jag skulle inte bli förvånad om de lyckas norpa till den topp 6 plats i slutändan. Nej. 7 Leksand har faktiskt bara 2 poäng upp till topp 6 de också här. Har ju haft tuffa perioder här, men har börjat vunnit. Han har inte med Rivik, Rohman försvinner, Lang, Arvika kille som har jobbat så. Det är på något vis som att de här stjärnorna inte fått att släppa. Det är andra killar som har gjort detta istället. Ja, det är ju, nu är det ju några andra som kliver fram och det verkar som att de är på rätt spår. Men de har ju kämpat väldigt fram och tillbaka och det har gått rykten med ny coach och det ena med det andra och stjärnor som inte levererar, men de har ju på något sätt vunnit lite grann då och då och smyget med, men jag tror inte att de räcker till att bli så mycket bättre än där de ligger nu, men det vill ju till att inte åka åt andra hållet också, så det tror jag de kommer att klara. Leksand, Jonas? Nej, de gör det bra, det som säger, de ledande spelarna har inte lett laget offensivt som vi hade förväntat oss, man kan vara Rivik inte alls var det där han har varit tidigare, så att det är ju Lang och de här killarna som driver laget offensivt. Och fick tillbaka Heinemann från Nordamerika, ja, han lirade. Ja, Heinemann är en ung lovande spelare som gör det riktigt bra också, så att men i slut, för att de ska kunna klättra eller liksom bli lag att räkna med, så behöver de här stjärnspelarna släppa upp lite mer, annars så... Men jag har också svårt att se att de ska nå upp en topp 6-plats faktiskt. De ligger nog bra där de ligger nu. Mm, jag tänkte prata fönster med jämt på slutet sen här också, för det kan ju komma in spelare här som kan förändra bilden. 6 Timrå tippar jag 13, det är en av lagarna som har överraskat mest. Vi trodde ju inte på deras defensiv, tog in 2 backar ifrån
finska backar som var helt okända för oss. Och har fått ihop det. Hade en liten formsvacka här för några veckor sedan, men kom tillbaka nu precis innan breaket här. Rolig offensiv där. Ja, det är ju, de lever ju på en stark offensiv, men som du säger, de här backarna som kom in, de gör det bra. De spelar efter sin filosofi. Anta har gjort det bra. Får alla att bygga, köpa deras spelsystem och så här. Sen så, men de lever ju på Lander och Dahlén och de här killarna offensivt och en jäkla kämpaglöd. Det verkar ha bra lagkänsla. Ja, en bra lagkänsla. Alla håller på timmen. Det är inget stjärnspäckat lag så till vidare, även om du kan, Dahlén är ju kanske och Lander är ju stjärnor, men det är ändå ett, det känns som ett genuint bra gäng liksom, inte inga, vad ska jag säga. De spelar för märke allihopa. Ja, det gör de. De har hjärtat i Timrå och de verkligen vill att det ska gå bra för föreningen och det märks på sättet de spelar. Timrå? Nej, jag instämmer. Så är det. De verkar ha väldigt lagsammanhållning och sen måste jag säga att målvaktssidan har ju överraskat. Vi varnade väl för att de var svaga på den positionen, men Jakob Johansson har gjort det väldigt bra och de har ju också förlängt på honom vad jag förstår, och det är ju tecken på att de tror på honom i framtiden också, så att det är ju alltid så, har du en målvakt som står på huvudet så vinner du lite extra poäng. Femma för Ölunda, jag tippar om fyra, har fått lite tunga skador nu, Friberg till exempel, Folin, det är sådana där som känns riktigt mycket och det är längre också då, va? Har ändå haft en bra period tycker jag, men nu åker de tillbaka. Det går ju lite upp och ner för lagen och nu har det gått lite bak för Ja, för nej, men så är det ju. Det är ju en lång säsong. Det finns inget lag som kan vara i toppform från augusti till april, utan det kommer lite svackor och det är väl där alla försöker jobba med att de ska bli så korta som möjligt. Men det är klart att vissa spelare klarar man skador på, vissa märks det betydligt mer när de inte är med. Så, och nu har de ju två av sina bättre spelare långtidsskadade, så att det är klart att det är ett avbräck. Men Ryan Lash här då, som man kanske bygger laget runt där, en halv poäng per match. Det är ju han som ska göra till powerplay, men han är inte där riktigt. Han har väl inte riktigt kommit upp på den nivån där vi är vana att se honom, men samtidigt så alla lag förr eller senare lär man sig honom lite grann också, hur han spelar och vad de söker i PP och så vidare, och det är ju möjligt att lagen har lärt sig honom lite grann också. Sen vet man aldrig hur det liksom funkar allting runt omkring och så där. Han kanske är trött på Rönnberg, jag vet inte. Jonas Frölunda. Nej, men de har väl gjort det ganska bra ändå tycker jag. Men i deras fall så gäller det nog att få vara hela och få tillbaka de här. Jag vet inte vad status är på Folin och Friberg, om de hinner tillbaka till slutspel. Men de har ju ändå haft Borgman borta under längre perioder som är en av seriens bästa backar. Så att, det är klart att det är tuffa avbräck, och samtidigt som ni varit inne på Lash här nu då. Sen tror jag inte minst i ett slutspel så kommer Louis Eriksson, Joel Lundqvist med deras rutin var otroligt viktiga för Frölunda. Så att, plus att Lasse Johansson i mål där, om han kan liksom bli en ett monster i mål där under slutspelet, så finns det nog inga tak för hur långt Frölunda kan gå. Joel blir väl 41 här nu snart. Det är ju som att han är längst fram fortfarande. Borde han ta en plats lite längre bak? Jag tänkte på Jönsson Nordström, spelade i fyran på slutet. Ja, det är väl inte en styrka i ett topplag i SHL att ha en 41-åring som driver laget. All heder till Joel som gör det bra, men han ska inte vara, i mitt tycke i alla fall, toppcenter i ett SHL-lag i 41 års ålder. Om det ska vara ett topplag i alla fall. Så att, men han gör det bra också, men det går ju inte direkt jättesnabbt där när han trampar igång. Men han gör sitt jobb och gör det bra. Vad säger du där, Thomas? Ja, han är ju, jag tror att han bidrar med så mycket annat också i omklädningsrum och sådär, och tar hand om de unga spelarna och pådrivare på ett bra sätt. Men när det gäller dina matcher så kanske han är lite, ja. Ja. Han är nog inte minst viktig som Thomas säger i omklädningsrum och så, men vad jag menar är att han ska inte vara den som är
ledande ute på isen, tycker jag. Då. Sen är han ju otroligt viktig kanske. Han är kapten i laget och han mentor till de yngre. Liksom, bra och inställning. Bra inställning, visa på träning och match vad som gäller. Liksom, så att, men han är ju otroligt viktig för Frölunda, det vet ju allihop. Så. Det är spännande om vi får Frölunda här någon gång sen längre fram. Det blir stora matcher där. Som är viktigt att vinna naturligtvis som alla hockeymatcher för Färjestad. Men fyra Örebro, tippar jag nia. Det var lite gung här för några veckor sedan hemma spelade. Abols var klar för Rögle och sen så gjorde man så med sportchefer och lite grejer här. Men Abols har ju, han har ju tagit detta på rätt sätt. Jaha, verkligen. Och hela Örebro också för den delen. Han har ju spelat sin bästa hockey sedan han gjorde klart med Rögle där. Av någon anledning, men han vill väl visa att han vill lämna Örebro på goda termer. Det var kanske var lite skriverier om hur kontrakt och kontraktsförslag hade gått till, om man hade fått något eller om det var skambud och så vidare. Men han har ju tagit det här på rätt sätt i alla fall och det är all heder till honom tycker jag. För i många fall kan man ju se det, att det går åt andra hållet när de väl har gjort det. Klart med en ny förening, framförallt en ny förening i samma liga, så kan det bli att man kanske lägger av lite och siktar in sig på nästa säsong redan, men det har ju verkligen inte han gjort. Örebro, vad tror du? Tror du att det kommer vara någonstans där runt? Ja, jag tror att de topp 6 kommer de ju definitivt att bli, det tror jag. Sen, men de har också varit lite så här, man har inte riktigt, de har haft långa stretcher där de spelar fantastiskt bra ishockey, sen så blir det liksom omgångar där de inte alls går att känna igen, så att man får dem till allt att stämma i ett kommande slutspel. Jag tror att de kommer komma topp 6. Men, och sen i ett kommande slutspel vet man ju inte vad som händer. Det är ju en klyscha, men det, så är det ju. Thomas, är det bra? Ja, efter lite, precis som du säger, efter en stormig period så verkar som de verkligen tog tag i. De har säkert pratat ut och kommit överens om att de ska slutföra den här säsongen på bästa möjliga sätt. Och, men jag är svårt att se att deras kurva ska fortsätta och peka uppåt. Eller, ja, jag tror att de snart har bränt det bästa. Du tror inte de tar sig in på topp 6? Topp 6 kanske de blir. Det tror jag. Tror jag även. De har ju fortfarande Bromé som är toppklassspelare som inte alls har kommit upp i nivå i år. 29 poäng på runt 40 matcher. Ja, det är i hans standard så är det lite för dåligt. Va? Så att han är nog inte riktigt nöjd heller. Kan han komma igång lite mer och producera offensivt? Och sen har de ändå Enrot i mål som också har en tendens att vara toppspelare i ligan. Så att, men för att nå riktigt långt, det tror jag nog inte de klarar av. Men topp 6 klarar de av. Mm. Han också blir en bra serie, kvartsfinal eller semifinalserie med Färjestad-Örebro här. Tvåa Växjö här då, Jörgen Jönssons gäng här har haft varit ur i form lite grann här på slutet, men trots allt, de har gått om poäng. Och, tror du förresten att han har börjat och kört dem lite hårdare och preparera redan? Eller? Det är mycket möjligt, men det är klart att förr eller senare så får du ju en reaktion, men nu verkar det som att de har rätt ut det. Och är på uppåtgående igen, så att får de nu en lugn period här och de kan ja, dels rehabba lite grann men också blåsa på för resten av säsongen här, så tror jag att de kommer väl inte i kapp Skellefteå, men de kommer definitivt att bevaka sin andra plats. Stjärnbackar och så har de ju Rosén, yeah, framåt, sen rätt lag i övrigt. Ja, nej, men alltså de är ju bra rakt igenom, men är du stark bakåt med ett bra försvarsspel och en bra målvakt, då vinner du de flesta matcherna. Mm. Jonas, Växjö? Jag tror att det är ett tråkigt lag att spela mot. De spelar väldigt disciplinerad hockey. Har som sagt varit väldigt stark defensiv. Det är ju tre som man kan komma på rak arm som håller landslagsklass på backsidan. Rosén fortfarande håller hög klass offensivt, så att, och värdcoachad av Jörgen. Första året i SHL som huvudcoach, han gör det jättebra, så att, kul för honom. Bra för Växjö, det är inte lätt att kliva in där efter Sam Hallam som har gjort så mycket bra för Växjö. Så att, men Jönsson har varit med. Han har mycket rutin, men just som huvudtränare så har han ju inte så mycket rutin. Så att, men det är kul att se. Det är
det är väl inte det roligaste hockeyn att se på kanske när Växjö spelar, men de gör det bra. Det kommer att vara med där uppe. Ja, absolut. Etta Skellefteå här, som vanligt är ju Mölle Lindström, men sen så var det en liten mellangeneration med Jonathan Jonsson och Hugg, och sen så finns det några yngre. Det är ett bra lag, Skellefteå. Ett jättebra lag, från målvakt till sista forward så är det ett jämnbra lag med vissa spetsar givetvis. Jag tycker, vi har varit inne på det tidigare sändningar också med Möller och Lindström. De imponerar ju år efter år att de orkar att producera och klarar av att producera så som de gör. Sen har de ju de här som du säger, med Jonsson, Hugg, de håller ju nästan duktiga till landslags. Spelare. Det är ju landslagsklass på dem också, kan jag tycka. Så att nej, det ser bra ut för Skellefteå. Så att det ska bli spännande att se här när slutspelet drar igång. Toppbacke Pudas, vad tänker du om Skellefteå? Nej, det är ju, de ligger ju där vi förväntade oss, i alla fall vad jag förväntade mig. Det är ett fantastiskt lag som kommer ut och kör kväll efter kväll efter kväll. Och de har ju ett brett lag också, och de har förmåga att liksom utveckla nya killar hela tiden. Så att de gör det väldigt bra. Jag har ett frågetecken, det är Linus Söderström, kan vi säga ensam målvakt, i och med att Gustav Lindvall försvann. Som har varit den tunga målvakten tidigare. Söderström är ju skadebenägen. Behöver man ut och titta på en till? De har en juniormålvakt född 04. Vad tänker du där? Ja, det är klart att om de bedömer att de är lite tunna där så kommer de säkert att göra det. Men han stod väl någon match, om jag inte minns fel, när junioren, och gjorde det väldigt bra också. Den någon match, vad säger du? Ja, frågan är hur mycket de litar på Söderström. Om de ska låsa och bomma det här lite. Hellnemo kanske inte kan komma in och rädda dem i ett slutspel i flera matcher i rad. Han kan komma in och göra det bra, för det är en otroligt lovande och duktig målvakt. Men sen om Söderström går sönder, då kan det vara lite jobbigt för dem. Och han har en tendens att, jag ska inte säga att vika in kapsen med en bus i näsan, på att säga, men han har en väldigt lätt blir lätt skadad, om man säger så, då, Söderström. Så att jag vet inte riktigt hur tänket går där uppe, om de vågar lite på henne. Men det måste vara lite funderingar där nu. Ja, det tror jag. Men det är inget tal om att de har en lovande backup i Hellnemo där som kan komma in och göra jättebra. Men sen om de vågar och lita på honom, han är ju trots allt bara 0-4. Det är huvudfavoriterna då? Ja, för mig. Ja, det, som det ser ut just nu så är de ju det. Går vi in på Färjestad. Färjestad trea, jag tippar om tvåa. Hade en lång period där när man, trots att man kanske inte spelar sin bästa hockey, så hade man sett att vinna poäng. Nu har man sett rätt så slitna ut på slutet här. Thomas? Ja, det är ju ett lag, tror jag, som välkomnar uppehållet här med öppna armar. Och så att de får några dagar och vila på och sen samla ihop sig igen och bygga upp sig för det som komma skall. Men jag tycker de har gjort det jättebra med tanke på vilka pjäser de har haft borta och hur det har sett ut vissa stunder. Så är det många som har klivit fram och verkligen velat dra lasset här. Och sen är det ju roligt att se de yngre killarna också. Jag tänker framförallt på Lavner och Joel Nyström och de här som håller på att växa in i och bli etablerade SHL-spelare. Så att det ser väl bra ut med tanke på som det är. För får de tillbaka nu spelarna undan för undan också som har varit skadedrabbade, så kan det bli en rolig vår. Jonas Färjestad. Ja, nej. De har gjort det väldigt, väldigt bra. Med tanke på förutsättningarna, med många skador, med Länström var borta många matcher, Åslund är borta, Björklund, jag menar, det är ju inga juniorer de tappar, utan det är ju ledande spelare som är borta och missar matcher. Linus Johansson, listan kan göras lång här, och de har gjort det jättebra. Tack vare att de har de här yngre killarna som har tagit kliv. Lavner, även Forsell har gjort det jättebra. Så att, och de här allsvenska backarna, eller de killarna som kom från allsvenskan, har också klivit in och liksom gjort det väldigt, väldigt bra. Så att Färjestad är ett lag att räkna med i slutspel sen. Jag tror att de kommer komma in i ett slutspel med stort självförtroende och får bara alla vara hela och de får ha en full trupp inför slutspelet, så ja, då kan de bli giftiga. Jag tyckte det var en tråkig skada på Remy Alli där, som
Jag såg första träningarna i höst att han hade jättejobbigt. Det syntes, men han kämpade sig in i tåg. Blev bättre och bättre och bättre. Han är rätt bra på allt. Ja, han gjorde det bättre. Jag var lite skeptisk om man ska vara helt ärlig inför säsongen på just Eli, hur han skulle se ut. Men han har gjort det bra. Han har bättre händer än jag trodde. Han har anpassat sig till SHLs tempo och spel. Rejäl och stark också. Rejäl och stark. Och det behövs framförallt sen i ett slutspel. Alla kommer ihåg vad De La Rose och de här killarna gjorde. Rydahl i ett slutspel. Du behöver lite mer fysiskt spel. Du behöver lite kraft i, det är inte bara finess och speed, utan du behöver de här som kan peta in näsan och göra det obehagligt för motståndarna också. Då har vi Eli, så att förhoppningsvis så kan han komma tillbaka till slutspel. Målvaktssidan, Tomkins etta, Tomkins har varit riktigt bra, Hildeby också. Men det känns som han är klar för Toronto till hösten. Där får du nog titta att det är en ny tvåa. Ja, så är det ju. Det får man ju alltid räkna med. Har de en tillhörighet där borta så får man ju räkna med att man tappar dem. Det tror jag nog att de har koll på, så att säga. Vad säger de målsidan då? Jag tycker det har blandat och getts lite grann. Stormatcher in emellanåt, men också några enkla puckar slinker in lite då och då. Och det hoppas vi att de kan ställa bort till det drar ihop sig, för det frustrerande och åka på lite skitmål bakåt. Nej, jag håller med. Jag tycker att i bästa stunderna så är det ju toppklass på dem i SHL, både på framförallt Tomkins men även Hildeby. Jag tycker att Hildeby har väl kanske en mer tendens till att släppa billiga mål än vad Tomkins gör. Men han är fortfarande ung och lovande liksom, så att han... Men jag är inte direkt orolig över målvaktssidan. Backsidan, Lennström är ju naturligtvis nummer ett. Nu har vi till och med att Pocka avstängt här, så annars har han spelat alla matcher. Men som ni är inne på, Nyström, där det ser ut, han kan ju bli riktigt, riktigt bra han. Ja, och för Färjestads skull så får jag hoppas att han blir kvar här. Det är ju Carolina som är hans NHL-klubb, så att fortsätter han så här så vill nog säkert de ha över honom också. Sen, för att vi var inne på det tidigare under sändningarna här, att jag skulle inte bli förvånad om han får göra landslagsdebut, så att han är nog på gränsen där också, så att en otroligt lovande spelare. Sen Pocka har gjort det bra. Lennström vet ju alla nu att det är ju, om inte den bästa så är han ju topp 3 i alla fall, topp 2 kanske till och med i SHL. Så att det är viktigt, viktigt för Färjestad nu att han får vara hel. Vad säger du baksidan? Ja, Lennström är ju ett måste ha när det drar ihop sig sen. Spelar det, lite norrskigt ibland det, här. Ja, det har ju fått stryk några matcher. Han, men han är ju den typen av spelare som ibland har lite små marginaler. Så där. Men, det ska han få kanske? Ja, jag tror man ska vara försiktig med att bromsa honom för mycket. För att han är ju en kreativ spelare och ibland så går det inte alltid hem allting. Men han är ju ett måste och Joel Nyström får ju inte bli skadad, så att sen tycker jag man kan kräva lite mer från Pocka till exempel, och du har några till där som kanske skulle spela lite enklare ibland. Behöver inte krångla till det. Ibland sätter man sig situationer som man inte behöver, och det kan bli kostsamt när det gäller som mest sen. Forwardsidan också väldigt skadedrabbad här. Ja, de flesta egentligen har ju varit borta, till och med Linus Johansson, han skadade en månad, och vi vet ju inte riktigt vad det är. Åslund har varit borta länge, försvann Ellie. Ja, det har varit i princip de flesta utav de tunga framåt här, så att, men det kanske också gjorde att det var på slutet, att det har varit tungt på slutet, att det har varit mycket skador. Ja, men så är det ju. De här som har varit med hela tiden har ju dragit jättelass, som Eitzel och Lillis och Micke Lindqvist och Viksten och de här. Man får inte klaga för mycket på Viksten och Lindqvist, att de inte gör så mycket poäng, för de kämpar och jobbar hårt i alla fall varje match, och ingen kan ifrågasätta deras arbetsinsats, och de har bidragit. Det är ju så att det funkar inte poängmässigt, så måste man bidra med andra saker, och det tycker jag de har gjort nu när det har behövts. Sen ser man ju nu att de har gått lite grann på ångarna här sista matchen, att bensinen börjar ta slut, så att ja, som sagt, man får hoppas att de får några bra dagar att ta igen sig här, och sen också bygga upp sig ordentligt, och att de här andra som Åslund och kanske ytterligare någon kan vara med här i omstarten, för det är alltid skönt att ha de flesta bitarna på plats inför slutspelet, så att man känner att
nu är vi på gång och inte för mycket, ja precis, inte för mycket frågetecken, utan att det inger en trygghet i laget. Forwardsidan, Jonas? Ja, nej, jag har ju varit inne lite på tidigare, men nu är jag benägen att hålla med Thomas här. Jag kanske har varit lite kritisk här mot Lindqvist och Wiksten och deras poängproduktion, men det är ju som Thomas säger också att de gör ju alltid jobbet kväll efter kväll sen, och ändå lyckas peta in någon puck här och där, men deras produktion har ju inte varit där det har varit tidigare säsonger. Men det är svårt när det är ledande spelare som försvinner och det kanske deras center eller du vet passningsläggare till inte med helt plötsligt, och då får du göra annat. Då får du kanske jobba ännu mer för chanserna som mot vad du är van vid. Men jag menar, de ligger på tredje plats. Det finns ingen att klaga på placeringsmässigt. Tror jag de är jättenöjda Färjestad med vart de ligger. Sen att, just med tanke på hur förutsättningarna har varit. Så att, jag känner ingen oro, men det är klart att du måste, i ett slutspel så måste du gå in och ha alla hela. Det jag tänker på här, det har ju varit lite tuffare för varje sjok som har varit här inför varje uppehåll den sista matchen. Det syns att, men nu har det varit riktigt slita av Färjestad och doppa lite grann en torsdag kanske och en tisdag. Sen, det var ju bra att man vann över Frölunda den lördagen, man hade man publiken i ryggen, då var det väl lite lättare på det viset. Då, men det här inför framtiden här och... Ja, men så är det ju. Det är många som kanske inte är vana att få den istiden. Och nu helt plötsligt så får de mer istid, så att vissa klarar av det bättre än andra. Vi var inne på de yngre killarna, de har gjort det bra. Men gå in och göra det kväll efter kväll och göra det som de ledande spelare brukar göra. Det är stora skor att fylla, är det ju. Så att, men jag tycker ändå att gapet, vad ska jag säga, de yngre killarna har gjort det bra, men de är inte riktigt där de ledande spelare är. Så det är ett gap däremellan för att få den riktiga spetsen som vi vill ha. Då kommer vi in, det är ju en rollfördelning också. Alltså, kan du spela med samma omgivning och i samma femma hela tiden, så vet du vad din roll är också exakt, va? Men nu när du får skador och så hela tiden, och så blir det ny omgivning nästan varje match ett tag som det var. Va? Och det är klart att då tar det lite tid att hitta sin roll och liksom få allting att fungera fullt ut. Det är också man blir drabbad när det är för mycket folk som är borta. Att det blir, man får mixtra med laget lite väl mycket, och det är inte så positivt. Utan man vill ju gärna köra med samma lag hela tiden helst. Hade ju en lina där med Ellie som center mellan Åslund och Nygård som gick väldigt, väldigt länge, men det var en Nygård kvar. Ja. Då får man bygga. Nygård var ju borta sista matchen, va? Så att alla tre borta. Ja, till och med. Det är, ja, men det är en ledande kedja som är helt borta, så att det blir ju tomrum givetvis. Kom in på detta, Wikstrand tydligen idag, det blir inget mer spel, de ska göra några mer förstärkningar. Hur resonerar du, Jonas? Allt hänger på hur skadeläget ser ut, tycker jag. Sen det är klart att de sonderar ju marknaden givetvis och vad som finns där ute. Det ska finnas anledning till det, och det ska finnas liksom, det ska vara ekonomiskt fördelaktigt för klubben. Kommer den här kunna hjälpa oss kortsiktigt, långsiktigt, de kanske tar in en hyrspelare som är, men det ska ändå vara, det ska ju göra nytta för laget, det ska inte bara värvas för värvandets skull. Förstärkningar? Jag tycker nog att de ska kanske titta på ytterligare en back. Gärna en riktig försvarsresa. Det känns som att marknaden är... Det har varit lugnt. Det finns inte på marknaden. Nej. Och då kan jag hålla med Jonas att den ska inte ta in något för att man ska ta in, utan då ska man ska ta in för att det ska lyfta laget naturligtvis. Så det kanske inte är så lätt att hitta, men ja, Valle får göra sitt jobb där och skanna av det där ordentligt. Byter mellan föreningar och så där, men jag tänkte på de här spetsarna, för det är ju många lag i ligan som har egentligen initialt när de gick in i säsongen tänkt att de ska ta in några tyngre här
under säsongen, men det inte blev några någonstans och de flesta går lite kort. Ja, alltså ryktet som det gick också i våras och i somras, det var ju alla trodde att det skulle bara välla in spelare från KL. Och det gjorde det ju inte riktigt. Det blev ju inte den vågen av spelare som alla trodde. Och det är klart att då hade du en eller ett par platser öppna för att eventuellt ta in en sån spelare, och sen finns det ingen sån. Det är klart att då är det ju kort om folk. Men vad säger du? Det ser ju ut så i lagen. Ja, det gör ju det. Men det är lite ekonomiskt, så tänker jag. Det är ju krisläge i världen och det drabbar ju alla föreningar, och sen du vet, man vet inte hur mycket pengar som finns för att ta in nya spelare, och ska du ta in en toppspelare idag som ska gå in och hjälpa laget, då är det ju inte gratis, då får du räkna med att punga ut lite, ja, bra med deg liksom för att få en som ska gå in och vara en stjärna, eller inte stjärna kanske, men riktigt hjälpa laget. Annars får du väl, som i Färjestads fall, kanske förlitar dig på att de här som har i ett slutspel som kan vara lite, jag tänker på sådana som Pocka, Göransson, även Thornberg kan vara en sån här riktigt duktig spelare i ett slutspel som kan logga lite minuter och spela lite obekvämt, så att säga. Mm. Men det kanske har blivit lättare i hela tanken, det här med tanke på att man ligger trea i tabellen, så man har ju bra gubbar under taket, om man säger så. Även om man kanske vill ha någon mer då. Men... Det beror på vad ambitionen är. vill man vinna så... Då krävs det någon mer kanske. Kanske det krävs ytterligare någon. Ja, men jag är helt övertygad om att Valle sitter ju inte bara hemma och med fötterna på bänken. Utan han sonderar ju marknaden och tittar verkligen vad som... I samtal med Mittell och övriga ledarstaben också. Vad som finns där ute och vad... Skulle han hjälpa oss och skulle... Men återigen, skadeläget, hur det ser ut. Är alla friska och hela när deadlinen är, så kanske det inte blir någonting. Får vi... 15 februari, natten till 15 ja, februari. Ja, det är ju ganska snart. Kan ju folk att, följa. Mycket, så det är ju klart att det ska bli spännande att se här. Och jag skulle inte bli förvånad om de tar in någonting. Och jag blir inte förvånad om de låter det vara heller. Så att jag hoppas att... Men jag är helt övertygad om att de har koll på allting som sker där ute. Mm, för det var rätt, de har varit rätt så kyliga, så jag långt jag tänker på Luleå som tog in Kempe och Sallinen här och dyra spelare. De har inte fått ett dugget av det. Nej. Och det är klart, pressen är ju hårt för ledare också. Ja, men så är det ju. Men du kan ju läsa av då. Kempe som har varit i KL i flera år var liksom det är ingen... Han var ju skadad. Skadad också, ja. Pressen är hård. Ja, det är ju det. Och det är inte bara att ta in. Det är tufft när det är... Det är mycket som ska falla på plats också där för att få in en bra spelare som ska hjälpa laget direkt. Hur som haver har vi ju en jättespännande framtid framför oss här med hockeyn. Ja, det är ju, alltså, nu går det ju så fort. Va? Våren går ju alltid fort och framförallt efter det här breaket. Så att nu finns det inte utrymme för några konstiga sidospår eller djupa svackor och så. Utan nu, sakta men säkert, så vill man ju ha den här kurvan uppåt. Känner ni dig som spelare att det är på väg att rinna ut säsongen? Den börjar på väg att ta slut? Ja, men det är ju... Om inte... Den bästa tiden på året är ju nu fram till, och framförallt när slutspelet drar igång, det är då man älskar att spela i hockey framförallt. Så att, här i Karlstad är ju långa traditioner av långa slutspel, så jag ser ingen anledning till att det inte ska bli det i år heller. Jonas Höglund, Thomas Strömqvist, stort tack för att ni tog er tid bägge två. Tack så mycket. Nice. Och till er andra, ni följer Glimt TV och Glimt Sport på Telia, Tele2, Zappa. Ni finner oss på vår egen playkanal glimt.tv, och ni kan hitta oss på YouTube. Så på Glimt TV så kommer det att komma en hel del. Fotbollen på väg igång, hockeyn är på väg till slut. Mycket sport nu närmaste tiden. Ha en bra fortsättning här och följ Färjestäderna. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad.
och Motortrend.